Hej! Idag ska vi visa hur man mäter massa med vågar. Idag ska vi mäta 5 gram fruktsocker. Och då använder vi en sån här muffinsform för att de är rena och väger inte så mycket. Vi har 2 vågar med oss. Vi har en lite noggrannare våg. Och en lite mindre noggrannare våg med oss. Och nu använder vi den mindre noggrannare som är en grams, med 1 grams noggrannhet. Och då vi vill ha 5 gram så börjar vi bara ta härifrån och sätta hit. Och så tittar man vad man får. Nej, det var inte 3, 4, 5. Så där har vi 5 gram. Så om man vill mäta lite noggrannare enheter så kan vi använda 0,1 grams våg som är noggrannare än 1 grams våg. Om vi vill till exempel ha 3,2 gram kopparsulfat så kan vi använda den vågen. Och så börjar vi bara hälla för mycket kopparsulfat. Sen om man vill ha lite mer noggrannare mängder så kan man använda en lite noggrannare mått så kommer det lite mindre mängder. Så där har vi 3,2 gram kopparsulfat. Där kan man mäta noggrannare.